Ska du ta på dig tröjan, Oliver? Inte? På dig tomtemössan? Anna. Oj. Ska vi krama tomten då? Ska vi krama tomten? Ge tomten en kram. Va? Ja, sätta på dig tröjan. Har du tomten då, Oliver? Tomtemössan då? Sätta på dig tröjan. Nu kommer till pappa. Jag hjälper med tröjan. Pappa hjälper att sätta på tröjan. Hon vill bara knyta där. Så. Oj, så fint. Något med en mantel. Superman. Mm. Vad gör du? Nej, Oliver. Drog du ner hela duken? Och vatten. Dricka lite vatten.